Hur är det, Nick? Nej, det är inte mycket med mig idag. Nej, det går verkligen så här. Jag är till botten ordentligt. Mm. Är det fysiskt eller psykiskt? Båda två. Ja. Nej, jag har lite kokosnötter. Mm. Fixa nät. Jag kan haka på fiskenät. Jag ska bara... Jag tror att just nu är så här många veckor och sån här dålig kost. Det är tufft för allas kroppar. Och det visar sig nu. Det börjar verkligen visa sig. Jag är känslig för mat alltså. Ja, det är inte lätt. Ja, men sen har vi ju levt på kokos med nu nästan i 5 veckor. Liksom. Mm, just det. Vad tror ni får göra imorgon då? Tror du det blir för något? Jag tror det blir någon slags matdate på en båt. På en båt till och med? Ja, det tror jag. Fasen. Eller på en annan strand kanske. Mm. Det bästa som någonsin skulle kunna hända just nu, det är lite ris. Eller något annat i magen. Så man får energi så man kan tänka igen. Just nu känns det bara som att det är mat är det enda som kan lyfta. Mat, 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 mat. Har du något att se fram emot? Ja, det är klart. Men det är också så här jobbigt. Och det är klart att jag vill ha mat. Men sen känner jag att du kanske hade behövt mat mer än vad jag hade behövt den. Eller Fia hade behövt. Alltså du vet så här. Det här ständiga att man ska välja. Mm. Ja, annars ska vi välja någon att göra det här med. Och det blir ju Sebastian säkert. De är ju så tajta. Så. Men hon sa till mig att hon kanske skulle ge det till någon annan som kanske behövde det mer än hon själv. Så att, ja, man kan ju hoppas. Om det nu är mat så hade det varit väldigt betydande för mig just nu.